underbart. Viktor, det här gjorde vi bra, va? Jag har inte gjort ett skit på det här. Let's crank it up. Got a GT40. Ja, vad har vi här då? Ja, Viktor. Ford GT40 replika. En lite behov av rör. Ja, det jag tycker är intressant i det här projektet, det är ju liksom hur man räknar ut primärrörslängder och såna här grejer. Mm. Vad kan inte du förklara lite grann hur man gör? Just för de här är ju lite speciella eftersom att många kunder vill ha tändföljden i vardera kollektor så man får korsa över lite. Det finns ju många olika designer, men på den här just då har vi ju valt att gå in med rätt cylinder under och överifrån. Vi har ju ett kit som man kan mocka upp rören i plast innan. Det är lätt att se längderna på dem och kan bestämma designen liksom utan att kapa upp böjar i onödan. Ja, ja, ja. Så du, liksom testa sig fram. Du bygger på liksom. Ja, precis. Successivt. Allt eftersom. Mm. Nu har vi liksom kastat dit dem för första provet och sen blir det ju liksom att utvecklas fram och tillbaka. Mm. Till slut så har man ett färdigt rör som man kan liksom mäta av med datorn och få upp riktiga bockdata. Ja, just det. Vi har ju lyxen att kunna bocka det med våran bockmaskin. Ja, jag förstår. Ja. Så här gör du först och sen ser man steg två, då är det här. Då har man börjat tygsvetsa ihop. Ja, börja sätta ihop det lite rått så här, utan finish. Ja. Hallå Bertil, det var Mikael här igen för Rita. Vi börjar bli färdiga med bilen nu. Och den är ju så vacker. Vad är det? Det är ju en Ford snurra i den här. En Ford en 302. Boss Crate, det är en ny motor jag köpte från USA här för ett par år sedan. Hur mycket effekt har du i maskin? Jag skulle tro att det är 340, men jag är inte riktigt säker. Jag har inte kollat. Nej. Det var lite grann på besiktningen av förgasarna, så vi vet inte riktigt där hur någonting där borde det vara. Ja, just. Precis. Ja. Hur började liksom projektet? 1966, då var jag 16 år. Prenumererade på Teknikens Värld. Och då 66 så vann ju Ford med sin GT40. Jag så förstår. Då har vi sett en del reportage i den tidningen om detta. Så den här har ju funnits med i bakgrunden hela tiden. Jag var ute efter en gatregistrerad GT40. Jag hade ju lärt mig genom åren. Det är ett väldigt dilemma det där att försöka inregistrera en GT40, sån här replikamodell. Ja. Så då tänkte jag, då ska det vara en så ska man kunna köra den på landsväg också då. Det är HPD, alltså hopplockade delar. Ja. Och det första som hände var att jag drog av drivaxeln bak till exempel när vi skulle ut på teststräng. Så vi fixade den. Och sen så visade det sig att motorn gick inte rent, så då började vi plocka med den. Och, ja, du vet, det har ju varit en lång historia det här. Så Christos, han har ju gjort allt jobbet på bilen. Så efter mycket om än så kom vi fram till att motorn den motsvarar inte förväntningarna. Så då så är det lika bra att köpa ny och hålla på att lägga pengar på den. Och sen har vi hållit på sådär. Och förgasarna skulle ju synas, tyckte jag. Man kan inte, det var en håll i fyrportsförgasar från början. Det såg inte så kul, tyckte jag. Man ska ju se de här flattarna från vevrarna då. Ja, absolut. Det är ett pensionärt projekt. Ja. Men vissa tider så har det ju naturligtvis varit möjligt att köra bilen också. Så att jag vill köra på några barnträffar där uppe på, bland annat på Arlanda Test Track finns ju där. Jag har kört lite grann. Vad har du för plan i framtiden då? Vad finns det att åka med den här typen av bil? Jo, men det är ju tanken. Jag har ju ett par andra Ferrari också som jag kör med. De har kört på banan lite grann också, men jag tycker att de är lite för fina att köra med på banan. Så att, då tycker jag att sån här grej kan man ju ha och leka med. Det är lite kul också att vi träffades igen, för du kom ju på ett Ferrari-möte som jag höll här på Ferrita tidigare då. Det jag triggas på i de här koncepten, det är passionen för motorbyggande och motorsporten i allmänhet. Just att det finns en kemi i det här som man frågar frugan så är det väldigt svårt att förstå kanske. Men hur känner du själv liksom? Det är lustigt, jag sitter i bilen här tillsammans med min fru här, va? Förlåt! Ja, det är
hon har accepterat alla mina andra bilköp. Den här Lotus Europa, den hade jag ju drömt om länge. Det kände hon mycket väl till. Så den, när jag köpte den, det var inga konstigheter. Ja. När jag först köpte en 328 så var den också jättefin. Och 550 som jag också har. Det var okej. Den här bilen har inte fått godkänt än. Det kanske kommer nu. Jag tror det. Det är ju en bil som alla som är motorintresserade hajar ju till direkt när man kommer. Precis, det är ju en sån här som man hade hemma i leksakslådan liksom, en mini sån liten leksaksbil, så det är kul. Men det är ju precis det här det handlar om, passionen för bilar, för det klassiska, eller hur Viktor? Ja. Ja. Här går lite ojämnt. Ja, det är bra. Ut med parfymen. Ja, men det är ju helt sjukt. Underbart! Nej, det är fantastiskt! Helt underbart ljud! Vilket fett ljud! Hör ni hur den låter? Det är helt sjukt vad bra det blev! Vi är fan med duktiga idag alltså! Viktor, det här gjorde vi bra va? Jag har inte gjort ett skit på det här! Det är... Viktor, han är ju helt magisk med sina händer. Ah! Music! Sehr gut. Nej, det är helt sjukt bra. Wow! Lite uppkäftigt faktiskt. Lite uppkäftigt. I do but the night see the shining bright. A white GT40 with red stripes inside. Fairy is rolling, cuts through the air. That deep sweet thunder takes me everywhere. Oh, give me that for my GT40 ride with the Rita's voice down my side. When she walks through, she walks through. Ah! Music! The Rita melody I've been longing for.